på perrongen så står det ganska mycket folk som ska iväg på olika saker. Plötsligt så hör folk då en smäll och så ser man en kvinna som stapplar upp på perrongen och faller ihop. Det var naturligtvis upprörda känslor och rörigt och skrämmande. Vart kom det här skottet ifrån? Vad är det de egentligen bevittnar? Det är ett terrorbrott. Det är en tidig lördagsmorgon den 20 juli 2013. När polisen strax efter klockan 06.30 får in ett flertalet illavarslande SOS-samtal om en skottlossning på Umeå centralstation. När larmet inkommer så ska vi precis avsluta vårt arbetspass. Operatören ropar ut det här jobbet. Det här är på riktigt, det är något allvarligt som händer. Det hördes på röstläget på operatören. Man vaknade till. Från att ha varit väldigt trött på väg hem till att bli väldigt pigg. Man hinner inte förbereda sig så mycket på den korta framkörningstid vi har till platsen, utan det är ju bara att agera. Det var ju många frågetecken och de som stod på perrongen, naturligtvis så blev de rädda. De visste ju inte, så vissa gick och gömde sig lite och så. Det var många uppgifter om vad de hade sett, hur obeskrivligt det var. Det finns en vilja att hjälpa till, men samtidigt en rädsla om man skulle våga. Så vet man ju inte. Är skytten kvar? Finns det en hotbild? När vi kommer till platsen så är det jättemycket folk för att vara så tidigt på morgon. Och samtliga pekar på den andra perrongen på andra sidan här. Vi ser ju att det ligger någon mer på marken på den andra sidan perrongen. Jag ser inte om det är man eller kvinna. Jag ser inte hur gammal människan är. Så att jag drar mitt tjänstevapen samtidigt som jag springer över spåret här, och vi behöver komma fram så fort som möjligt. Kommer fram till den här människan och vänder runt den, och då visar sig att det är en hon. Hon har puls. Men ganska kort därefter så försvinner ju pulsen, och då påbörjar vi HLR för att försöka hålla henne vid liv fram tills ambulansen kan komma och ta över. Vi tror ju att hon är skottskadad på något sätt. Någonstans. Sen är det svårt att lokalisera någon skada på henne, men det ligger en kula på platsen i närheten av henne. Samtidigt som inkommer ju tåget som ska avgå, och det är ganska mycket folk på platsen, så att jag tar kontakt med ledningscentralen som beordrar tågstopp. Tåget får inte avgå, för vi måste identifiera alla, det är ju potentiella vittnen. Efter ytterligare någon minut anländer ambulansen. Då man bedömer att gärningsmannen troligen inte finns kvar kan ambulanspersonalen rusa fram och avlösa David och hans kollega. Ambulanspersonalen lastar kvinnan i ambulansen och för henne till sjukhuset. David börjar då genast förhöra de vittnen som befunnit sig på perrongen. De är ju skärrade. Det är många som uppger att de har hört en smäll, men det är ingen som har bevittnat själva händelsen, utan det man ser är ju hur den här kvinnan kommer upp på perrongen och ramlar ihop. Det blir svårt för oss. Vi har vittnen som har sett offret, men vi har inget vittne som har sett en gärningsman.